Hej älskling, nu undrar du säkert vad jag gör här. Jag tänkte bara sticka in huvudet och kolla och se så att du har haft en bra dag. Du är nöjd med den. Och sen tänkte jag även passa på att berätta lite hur mycket jag tycker om dig. Jag älskar verkligen dig. Och det här skulle jag ju kunna sätta många ord på. Du har givit mig två barn med livet som insats två gånger. Men istället för att stå här och prata massa så tänkte jag faktiskt att jag skulle rita ett diagram för dig så att du verkligen förstår hur mycket jag älskar dig. Om vi då tittar här. Ett helt vanligt diagram. Så en normal flickvän ligger ju på den här skalan ungefär. Medan du då är ju ända här uppe i toppen. Där uppe ligger du. Så mycket älskar jag dig, Sara. Och nu har vi kommit till ett läge i livet där vi kanske ska ta och gå vidare. Och därför tänkte jag fråga dig en sak här och nu. Jag tänkte fråga dig, Sara Lindén. Vill du gifta dig med mig?